ger oss in i Hunger Games. Vi ger oss in i Metropolis. Vi ger oss in i en massa modernistiska, dystopiska världar. Och landar i Jimmy Åkessons bröllop. För att det är på riktigt det jag känner när jag ser bilderna därifrån. Mm. Jag tänkte, det här är Hunger Games. Ja, alltså vi, det finns ju flera saker här. Vi har ju faktiskt på sistone gett mycket ros till SD. Mm. De har gjort mycket rätt. Absolut. Nu har jag ett helt knippe med ris här. Ja, det finns mycket. För det som har blivit mest uppmärksammat med det här bröllopet är ju såklart att den här presidenten för någon sån här MC-klubb, 1%-klubb, alltså de som räknas som kriminella, ja, var närvarande på plats. Och det i sig är något vi ska diskutera. Mm. Men det är knappast det enda problemet med det här bröllopet. Nej, det är det rakt inte. Men ska vi börja med det då, det som har varit det mest uppmärksammade? Precis, och det är ju då att en president för en MC-klubb, en 1%-klubb som du säger, Outlaw-klubb kallar de sig själva. Och ja, det är en 1%-klubb, den här klubben. Den har kopplingar till organiserad brottslighet. Både i Danmark och annorstädes. Polisen har koll på det. Och det är inget att diskutera. Jag har sett att vissa, ja, men det är inte alls så, han är ostraffad. Ja, men det spelar ingen roll. Och jag är så trött på att det alltid ska komma apologeter till höger och vänster. Vi vet ju alla vad det här är för någonting, och det är inte konstigare än så. Och då kan vi bara konstatera att Jimmy Åkesson, eller Jimmy Åkessons kompisar, lite beroende på, har nu sett till. Och det här är det taktiska misstaget. Vi kan prata ett moraliskt sen, men det taktiska misstaget är att när Jimmy Åkesson säger i någon debatt från och med nu att han går emot organiserad brottslighet, så är det så lätt att säga, du bjuder in presidenten för en 1%-klubb för organiserad brottslighet på ditt bröllop, och du har haft han på privata familjeträffar under åren. Du har ingen trovärdighet, och det är sant. Han har ingen trovärdighet kvar när det kommer till detta genom denna sak. Punkt. Nej. Slut. Nej, det är ett strategiskt självmål. Så han ger Sverigedemokraternas fiender och svenskarnas fiender ammunition, ja, genom att vara så här jäkla slarvig. För att han dök inte upp från bara tomma intet. Han är alltså gift med Mattias Karlssons exfru. Mm. Och det här har varit känt. Man skrev om det för några månader sedan. Jag tror det var Expo som skrev om det eller liknande då. De här kopplingarna. Och man skrev då till Sverigedemokraterna, fick svar från Sverigedemokraternas presstjänst. Man fick svar från Mattias Karlsson. Mm. Alltså, Mattias Karlsson, mycket väl medveten. Ja. SDs presstjänst, mycket väl medveten. Nu hävdar man att, nej, men vi berättade aldrig något för Jimmy. Vad fan är ni för jävla kamrater i sådana fall? Nej, det är... Så Jimmy har alltså under åratal umgås med den här människan. Ja. Inte veta någonting, för att Jimmy ser inte sådana. Nej, fattar nej, han vet inte det. Han låter vem som helst. Han kollar inte upp liksom. Nej, han är bara partiledare för Sveriges näst största parti. Ja. Sveriges nationella opposition. Ja. Men han kollar inte upp det. Nej. Och hans kompisar, de vet det. Det här är ju ledaren för några som av polisen klassas som gängkriminella. Ja. Vi säger ingenting. Nej. Det här behöver inte. Och sen undrar jag, Säpo. Säpo måste väl kolla igenom varenda jäkla bröllopsgäst. Och fråga kanske så här, är det här så klokt? Vi vill nog helst inte. Men det gör de inte heller. Utan man låter det ske. Jag menar, om någon nu sitter, och jag tror inte att ni gör det, men om någon nu sitter där ute och menar att ja, men det är ingen, vadå, det här är lite MC-gäng, det är lite coolt och så. Nej, men det är ju först och främst inte alls. Det andra är ju också att när Sara Larsson festade med Shottaz, då var alla arga på vår sida. Någon jävla stringens ska det vara här också. Vi pratade om hon Baba Ghanoush här tidigare. Någon jävla stringens ska det vara. Jag är så jävla trött på oppositionens sväng. Liksom det här tänkesättet. Nej. Om Sara Larsson inte ska hänga med gängkriminella. Om vi inte ska ha gängkriminella i public service. Jag har mycket service, högre krav på Jimmy Åkesson än på Sara Larsson. Så ska ta med fan inte Jimmy Åkesson hänga med den här typen av människor. Punkt slut. Ta inte detta i försvar, för då skämmer du ut dig själv. Stringens återigen, någon form utav intellektuell och sen måste man ju fråga så här, för vi frågar då, varför Mattias Karlsson inte sagt någonting om Jimmy nu inte visste, vi kan hävda, vilket jag inte tror på, men vi utgår från den officiella versionen. Varför Mattias Karlsson inte sagt någonting? Varför presstjänsten inte sagt någonting? De här som visste. Det är det första. Sen, den här mannen själv då, som han har tydligen varit kommunpolitiker eller något, för Sverigedemokraterna. Varför tar inte han ansvar och säger att nej, men Jimmy, jag ska nog inte vara där, för att vi, polisen klassar oss, för det
han, han vet ju vad Expo skrev om honom tidigare. Han är mycket väl medveten om att det här skrivs. Han måste ju också ha ett jävla ansvar och säga att nej, men jag kommer inte, det är inte bra. Det är viktigt, ditt jobb är viktigare än liksom att jag ska komma och äta churros med dig. Ja. Och den här jävla Gabriella då, Mattias Karlssons exfru, mamman till hans barn, hon är ju också SD-are. Varför tar inte hon ansvar och säger att nej, det är klart att inte min gubbe ska komma hit? Alltså det finns så mycket konstigt. Vad är det för människor? Men vad är det för människor? Vad är det för... Vad har de för liksom moraliska kompasser? Vad är det för liksom så här, nej men alltså för problemet är att också säga så här, Mattias Karlssons exfru går och gifter sig med den här nu som drar på sig västen. Du har liksom upp i partiledningen och folk tittar ju på det här och bara, men vad fan är detta för någonting? Det här är ju sånt som liksom, jag vet inte i vilka sammanhang det hade varit så här, nej men det här, ja men nej, jag vet alltså, jag menar, internt har man jättestora problem när det här inte när ingen utav de som känner till det eller som själva är direkt inblandade känner att det här är ingen bra idé. Nej. Så att liksom, det är så jäkla dåligt och det här kommer kunna hålla sig mot Jimmy Åkesson till viss del med all rätt. Ja. I liksom massa debatter framöver. Ja. Sen kan man ju, alltså jag säger till viss del för att det här överskuggar ju inte Sveriges stora problem som han talar om. Men det kommer användas på det sättet. Man måste förstå det. Precis som att de här lotterna kommer användas mot sossarna i liksom debatten. Trots att det kanske inte är det viktigaste när man ska prata om skattesatser. Ja, det är ganska enkelt. Jag skriver det här jag har skrivit om det här idag på en hemsida. Jag konstaterar följande i princip att om du nu vill vara en del av en politisk rörelse eller en opposition, en svenskvänlig rörelse som ändå då står för familj, folk, nation, tradition, då duger det inte. Det duger inte. Det duger inte att fraternisera med människor som tillhör organisationer eller tillhör sammanslutningar som inte är en del av en rörelse som står för familj, folk, nation, tradition. Och kom inte och säg att den där rörelsen som den här personen tillhör är en någonting som är fördelaktigt för det svenska folket, nationen, traditionen eller liknande. Det är det inte. Och det tyder på dåligt. Det tyder på en underlig självsyn av människorna som är en del av det. Jimmy Åkesson och övriga borde säga att okej, du tillhör det här. Du har nu valt att bli en del av den här miljön. Därför kan du inte vara en del av min miljö. Du kan inte det. Jag tycker du är schysst. Jag vet att du är ostraffad. Och du tycker det är jättekul att göra de här sakerna. Men du kan inte vara en del av mitt liv. För mitt kall är viktigare. Mitt kall är viktigare. Och då får väl han säga att till sin exfru att ja, men nu väljer du det här. Ja, men då kan inte du vara en del av det här andra. För att det ser inte bra ut. Och vad håller du på med? Alltså, vad håller ni på med? Det är en riktig besvikelse. Det blir så jävla underligt allting. Och det är så att vi måste höja oss över den här typen av beteenden och liknande. Så är det bara. Alltså, vi som på allvar vill göra skillnad, vara förebilder för våra barn och för det svenska folket. Vi måste hålla oss för goda för den här typen av dumheter. Jimmy Åkesson, så jävla dumt. Så då har vi avhandlat det som har varit mediafrågan. Gud i himlen, det har vi. Så går vi vidare. Ja. Och vi skriver ju inför det här avsnittet att Jimmy Åkessons bröllop var ovärdigt. Ja. Och det var inte då primärt för att den här personen var gäst. Nej, det var bara otaktiskt. Det var otaktiskt, det var dumt och de borde veta bättre. Ja. Men varför var det ovärdigt? Precis, så här. Hade Jimmy Åkesson varit vem som helst så struntar jag om halva bikervärlden kommer dit. Nej. Så länge de går in i kyrkan och... Så länge man går in i kyrkan. Är man traditionalist? Är man svensk nationalist? Jag ser det som att det finns två alternativ här. Antingen så väljer du om du gifter dig, så antingen väljer du ett alternativ där du gör det i enlighet med någon form av germansk andlighet som du liksom identifierar dig med, eller så gör du det i kyrkan. Jag skulle föreslå att man gör det i kyrkan alldeles oavsett av de skäl. Men de gifter sig inte i kyrkan? Nej, det gjorde de inte. De gifter sig inte i kyrkan för att, citat Jimmy Åkesson, jag ska säga vad han säger.
Jag har någon form av tro och jag tycker det ger en viss tyngd med en kyrklig vigsel. Dessutom är det en fin tusenårig tradition i Sverige. Jag vill ha inför Gud och denna församlings närvaro. Men bröllopet behöver inte vara i en kyrka. Det ger en viss tyngd. En kyrklig vigsel, men jag vill inte ha det i en kyrka. Nej, det är oförståeligt vad han mycket menar. Riktigt, ja. Han hade inte en kyrka. Han hade inför sina 500 sprättgäster med en kristdemokratisk politiker som också är präst som höll vigseln. Ovärdigt är bara förnamnet. Om man, som jag gör, ser på den här sverigevänliga rörelsen som Jimmie Åkesson ändå är en galjonsfigur, ett flaggskepp för, ska vara någonting mer. Alltså, vill du vara statsmannamässig, vilket jag förutsätter att han vill vara, statsmannamässig, så duger inte detta. Sveriges talman är statsmannamässig. Det finns politiker som är statsmannamässiga. Allt färre idag. Förr i världen ganska många. Olof Palme, utan tvekan, statsmannamässigt sitt beteende. I hur han hemska sina åsikter. Hemska sina åsikter, men statsmannamässigt. Det här, att vara partiledare för Sverigedemokraterna och inte... Alltså, och det här är ju bara en del. Men okej, precis, för att det där är det ena då. Visst, de gifter sig inte i kyrkan. Låt gå. Den här gången. Men allt annat var väl värdigt, traditionellt. Liksom på ett sätt som... Det här är en man som... Han säger uttryckligen att han vill bli Sveriges nästa statsminister. Mm. Han vill bli landsfader. Han vill bli den som liksom leder en nationell opposition till makt i Sverige. Mm. Som leder en nationell renässans i vårt land. Mm. Och för vårt folk. Då tänker man, okej. Okay, du har alltså inte ditt bröllop i kyrkan. Nej. Eller i någon annan liksom andlig kontext ens. Nej. Utan det är ett liksom rent materialistiskt partybröllop. Mm. Men det var väl åtminstone, liksom, man kunde väl se att det här var en framtida elit, en framtida ledarskara som samlades för att fira sin ordförande, sin partiledares stora dag. Det hoppas jag verkligen inte. Det hoppas jag verkligen inte av det jag ser, för att nu kommer vi in på det här med Hunger Games, mina vänner. Och jag kan erkänna att jag är ingen, alltså jag är ingen modemedveten människa på det sättet. Jag har inte full koll på hur man ska klä sig vid alla tillfällen. Jag försöker lära mig, för det är viktigt. Och jag tycker det är kul också, intressant. Men jag hade vid mitt bröllop frågat den mest traditionella vän jag har om hjälp. Det har Jimmie Åkesson inte gjort. Inbjudan står det så här: bröllop och musikfestival är inte helt självklar kombination. I synnerhet inte när det gäller klädsel. Gör ditt bästa för att hitta den perfekta balansen i ditt klädval. Du kan inte göra fel. Och det är ju lite skrämmande. Och låt oss göra ett litet nedslag i detta. Jag till exempel har noterat här. Jörgen Fågelklo såg ut som en påfågel. Om någon anledning tyckte han att det var lämpligt att ha någon form av blåspräcklig kavaj på detta bröllop. Jag tycker inte att det är okej. Mattias Karlsson själv, han kommer i t-shirt, vit skjorta, väst och kavaj. Där den vita, där t-shirten med tryck sticker fram en bit, för att av någon anledning så är det okej. Jomshoff såg förvisso lite cool ut när han återupplivade sin syntungdom i en kolsvart... Men alltså, det är en maskerad de håller på med. Det är en form av maskerad de håller på med. Utan tvekan en form av maskerad. Men inte någon sån här renässansmaskerad i Venedig? Nej, som hade kunnat vara okej. Okay. Jag såg inga folkdräkter, det hade ju varit ett trevligt inslag. Helt svart kostym med någon liten ros på eller någonting. Sneakers såg jag i parti och minut. Sneakers på folks fötter. Jag såg något konstnärspar som kom. Vi pratar 500 gäster. Ett konstnärspar som kommer där mannen hade någon form av dirndelklänning på sig. Alltså, jag vet inte om det var ett skämt om man ville säga att nu ska vi håna svensk tradition så mycket vi kan. Och det, institutionen äktenskapet. Och institutionen äktenskapet. Så gott det bara går. För att det fick inte framföras tal till brudparet. Däremot kunde man sjunga karaoke under kvällen. Inbjudna var ju då som sagt 500 personer. Och det jag menar, bjuder in 500 personer till ditt bröllop, då ser jag det som att du aspirerar på den här breda statsmannamässiga idén. Alltså,
Han bjöd in Kristersson och liknande, och Kristersson avböjde med svaret att vi inte är personliga vänner. Men du bjuder brett för att du är du är liksom en statsman. Det är som en kung, han har 100 000 inbjudna. Men här gör man det, men det blir bara jävla pajaskonster. Bara pajaskonster. Och Dan, jag vet att du har saker att säga, men låt oss bara ta det ett steg till. Vi tittar på menyn. Ja, alltså, för att då tänker man så här, okej, okay, det är något, det är i alla fall... De är inte en kyrka, de gifter sig inte på traditionellt vis. Nej. Man gör bröllopsfesten till någon typ av spektakel där man inte på något sätt vårdar och hyllar europeisk eller svensk tradition med dels genom att visa respekten inför äktenskapet och dels genom att faktiskt hålla i ett traditionellt firande. Vilket, jag menar, det här samhället, vi har redan så mycket problem med att allting förfaller i modern dekadens och det är liksom traditionerna vittrar sönder och ingen bryr sig om liksom det som har varit avgörande för så lång tid. Det är ett stort problem i stora delar av samhället. Sverigedemokraterna måste ju vara en fyrbåk här. Det är ju det som är meningen, och är det inte de det? Nej. Så och då tänker man, har vi inget parti. Men okej, okay, vad har man tagit in nu för härlig kock som då lagar någon, kanske någon trerätters med svenska råvaror? Såklart svenska råvaror. Liksom kanske någon vilt till huvudrätten. Enbär, jag tänker enbär. Det, han som hade den här uppe i Östersund, där ute i Jämtland, ute i skogen. Just där, som hade Michelin-restaurangen där. Alltså den typ, alltså, det behöver inte vara superlyxigt, men liksom, du vet, ordentligt svenska. Nej, då står det så här. Snarare än en klassisk trerättersmiddag hade det nyblivna paret valt att hyra in en av Sölvesborgs lokala food trucks för att mätta sina gäster. Ja. Bröllopsgästerna bjöds på en oväntad blandning av churros, nachotallrikar och fyllda baguetter. Vänta lite. Aj, jag fick ont i huvudet. Så här, när du sa att man bjuder in food trucken, så tänkte jag att okej, vi kanske kan komma undan då. Att man tar en lokal svensk företagare, en food truck. Jag gillar food trucks. Jag tänker att han kanske serverade något, ja men du vet, vildsvinskebab eller någonting så här. Men det, ja men det där är vickningen. Ja, det där är vickningen. Det där är det som kommer fram mitt på natten. Ja. När folk har dansat vals hela kvällen, ja, och är trötta och liksom vill ha, då kan det finnas liksom en korvvagn eller någonting. Ja, men precis. Men det var inte, utan det här var bröllopsmiddagen. Ja. Churros, taco wraps, crispy chicken med pommes och baguetter fyllda med bland annat kantarellost och kyckling. Ja, men alltså, nej men det är ovärdigt. Ja, men det är ovärdigt. Och ärligt talat, om du som lyssnar nu tycker att så här, men är ni liksom, vad håller ni på med, ni löjliga eller om du tycker att liksom, att det är väl klart att det här är helt okej. Okay. Nej, det är det inte. Det är okej okay för gemene man. Alltså, nej, det är det inte heller. Jag tycker, jag hade blivit upprörd på den här typen av bröllop. Jag hade kanske respekterat att jag var inbjuden och så. Men ärligt talat, det här är inte okej. Okay. För att det handlar om traditionsbärande. Det är så här, varför ska du lyssna på Beethoven? Ja, det är inte för att du tycker om Beethoven. Det är för att vi ska föra vidare det som är vår kultur. Kultur räknas. Det finns tradition. Det här är lika illa som när vänstern kräver att vi ska ta bort monarkin. Det här är precis lika illa, om inte värre, av det enkla skälet att man kan lita på att vänstern vill det. Här är det hån mot all tradition. Och det är från Jimmy Åkesson och hans gäng. Och det här är för mig... Men vad spelar det för roll då? För det finns säkert någon som tänker så. Vad spelar det för roll? Om Jimmy vill ha en maskeradfest där de äter churros. Nej, det hade inte spelat så stor roll om Jimmy Åkesson hade varit. Jimmy Åkesson som jobbar på kommunen i Sölvesborg. Är en människa som ingen riktigt vet vem det är. Då hade det inte spelat någon roll. Och hans 25 polare sjöng karaoke och käkade kantarell toast. Jimmy Åkesson är partiledare för Sveriges enda nationellt sinnade traditionalistiska parti som aspirerar. De aspirerar på att vara bärare av den svenska strävan i de politiska hallarna. Och det är då räknas det. Då räknas det väldigt mycket. Vi skulle inte kunna göra det. Och det är så här, för att då kanske någon säger, men det här kanske är vad Jimmy tycker är kul. Det är ingen roll vad Jimmy tycker är precis, kul. Det är det här som är det viktiga. För att det är precis som att om du går på
på en begravning, säger vi. Mm. Då tar du på dig din kostym. Mm. Inte för att du tycker att det är det skönaste att ha på sig. Kanske inte ens du tycker det är det snyggaste. Utan för det handlar om respekt inför den institutionen, alltså begravningen. Det handlar om respekt inför den döda, respekt inför traditionen och så vidare. Du går inte dit i mjukisbyxor och t-shirt. Nej, men ta alltså det som... Jag vet inte vad jag ska ta för ex... Alltså det är som... Ja, men okej. Okay. Mattias Karlssons exfru då som tog med sig den här MC-killen. Man måste göra val. Då får ju hon välja. Antingen så är jag med honom och gör de här sakerna. Som är jag går på MC-festen och har kul. Och lever det livet. Eller så har jag inte det. Och kan vara en del av det här partiet och de här människorna. Du måste välja. Mattias Karlsson, han gjorde också sitt val när han skaffade sin fru. Sin nya fru. Han visar tydligt att han inte är en del av den svenska strävan fullt ut. Absolut, så visar han det. Och så vidare. Alltså, du gör val. Vill du leva på ett visst sätt där du kan äta churros på ditt bröllop och liksom dansa runt i foppatofflor till Markoolio, ja, då kan du inte vara en ledarfigur för den svenska strävan, för den svenska liksom, traditionella renässansen. Det kan du inte. Det går inte. Då får du göra dina val. Men är det inte folkligt då? Det är det här som blir intressant. För att jag tror att det finns en... Hos vissa tror jag att det finns en idé om att det här var smart för det är folkligt. Men det är det ju inte, utan det är pöbelmentalitet. Det är inte folkligt först och främst. Folkligt, de flesta som gifter sig, de flesta som har högtider av folket, om man tittar i byn där jag bor och där vi befinner oss, som är enkla människor, de ser till att när det är fest och firande så klär man upp sig. Man vårdar traditionerna. De är långt mycket mer lojala mot svensk tradition än vad Jimmy Åkesson är. Så att, nej, det är inte folkligt i sig. Men sen alldeles oavsett, ledare, monarker, förebilder ska inte vara folkliga i den bemärkelsen. Nej. För att då försvinner meningen med dem. Det ska vara människor du ser upp till. Ja, det är människor du ser upp till och som faktiskt vi som då följare, väljare utav Sverigedemokraterna, alltså de breda massan, ska ju se de här människorna som, det här är några som är lämpade att leda oss och leda landet. Mm. Och då måste de höja sig över massan. Mm. Så enkelt är det. Det här är ju någon modern liberaldemokratisk lögn om att liksom, om det här är någon typ av, att samhället ska vara någon typ av platt struktur. Mm. Samhället är i sin natur. Naturen är hierarkisk. Mm. Och här väljer Jimmie Åkesson att inte ta sig upp på toppen av hierarkin. Mm. Att inte förtjäna den platsen. Utan han vill vara nere bland resten av folket. Mm. Mm. Och för att då, det är inte det som är att vara folklig. Nej. Alltså, att vara folklig, och vi har pratat tidigare om det med folklig elit. Ja. Det är något helt annat än att vara precis som alla andra. Men ta någon folklig, ta vad hette han då som hade Allsång på Skansen som gick och dog här för ett tag sedan? Teddybjörn Fredriksson. En folkkär artist. Han var inte en av pöbeln, om du så vill. Han satt inte och drällde liksom. Han klädde sig fint, han var artikulerad, han kunde föra sig och blev en förebild i det. Samma sak, det främsta exemplet är ju vår kung, monarken. Jag tycker man väl kan titta på Kungen och jag till exempel, där det är så tydligt hur han lever förplikten i en annan värld. Han har offrat sitt liv, sin vilja. För du är inne på det här, tänk om han vill det. Och jag avskyr det här jag vill i den bemärkelsen. Är du en sån människa som inte klarar av att resa dig över dig själv och dina begär, ja, men då är det så. Då tillhör du ju inte den folkliga eliten. Men vill vi komma någon vart så handlar det om att sätta sig över sina egna basala känslor och vilja. Och det är där den folkliga aristokratin kommer in. Mm. För är det någonting som aristokratin generellt sett har gjort, så är det att sätta sig över sig själv för ätten och släkten. Till exempel så vet vi att medans politiker tänker långsiktigt,
Kortsiktigt. Politiker tänker kortsiktigt på nästa val. Aristokratin, om du tar den i Sverige, den som finns kvar, vissa utav adelssläkterna, om du tar den typen av aristokrati, de har stora gods, absolut. De har mycket pengar, absolut. De har i hundratals år förvaltat den mark och den bygd och den ort där de bor. De tänker generationer. En folklig elit som är en del av folket, de tänker långsiktigt över tid, generationer. De tänker inte på bara här och nu. Det är ju det som skiljer en vanlig människa från en av dem som tillhör den folkliga aristokratin. Han tänker imorgon och övermorgon också. Och jag menar, för att ha vettiga förebilder så behöver du människor som är större än livet. Och då menar jag inte större än livet i form av liksom depraverade artister eller liknande. Även om de också blir förebilder av samma skäl. De är oåtkomliga. De är larger than life. Men vi behöver ju våra förebilder. Våra politiska, militära, kulturella förebilder som är större än livet. Som är någonstans ouppnåeliga. Som monarken eller liknande. Det är en mystisk och magisk värld nästan. Och det får du bara genom aristokrati. Det får du inte genom churrosätande bröllop med Jimmy Åkesson. Det är att skjuta sig själv i foten. Och därtill kan jag säga att bjuder in, och jag tycker också att det är respektlöst, han bjuder in Jan Emanuel. Mm. En man som har gjort sig rik på bland annat flyktingmottagande. Mm. Han bjuder in en människa till sitt bröllop som gjort sig rik på att ta hit människor som har begått övergrepp mot det svenska folket. Hur fan kan du, Jimmy Åkesson? Hur kan du? Det är för mig helt, det är så ovärdigt. Mm. Ja, nej, det är det. Och det där, tyvärr, som jag började med att säga, vi har senaste tiden gett mycket ros till Sverigedemokraterna. Men det här, alltså det är nästan så att det suddar ut allt. Det är väldigt svårt att ta dem seriöst. Det ta Jimmy Åkesson seriöst. Ja. Och man har ju länge tänkt så här att det är ett problem för att de så mycket är centrerat kring Jimmie Åkesson. Vem ska ta över? Mm. Men jag börjar känna nu att nu måste någon ta över. Och det kanske får bli så som det blev för FPÖ när Haide försvann. Mm. Att de får ta 5-10 år av motgångar då. Av nedgång i opinionen. Och bilda en ny partiledning. För att det här... Jag tycker att han har visat... Det är många saker som Jimmie har gjort som vi liksom har kritiserat. Så där. Men det här är... För det här går mycket djupare än att bara göra ett politiskt dåligt val. Precis. Det här säger någonting om honom som människa som gör att han är inte mannen som ska leda Sverige och svenskarna in i framtiden. Nej, verkligen inte. Tyvärr. Och jag tror att det finns krafter och yngre människor framför allt. Jag tror generellt att vi kommer få se en uppfräschning i samhället. Jag tror att många yngre människor kommer vända ryggen till min generation och till yngre generationers fullständiga moraliska och liksom på alla sätt och vis haveri. Det är sunkigt. Vi pratar om det här med prostitution och hela den här biten. Det är sunkigt i samhället. Knark, det är sunkigt. Det är liksom, det finns ett samhällsförfall. Om du går och äter på snabbmatsrestauranger så liksom de brickorna står höger och till höger och vänster, huller och buller. Det finns mycket som är sunkigt i samhället. Och jag tror att vi kommer få se en renässans. Jag tycker att vi märker det hos yngre människor som strävar efter renhet, som strävar efter någon form av känsla för något som de vet fanns men som inte finns längre. Och jag tror att man inte vill se den här skiten. Jag tror att man vill ha traditioner. Jag tror man vill ha... Vi hade diskussioner här i där kyrkans, där vissa präster då ville förbjuda att fadern lämnar över dottern och så här. Det finns en längtan efter någonting mer rent. Mm. Och jag tror att det finns inom SD också. Jag tror att det finns människor, vissa utav er kanske lyssnar nu, som tittar på det här precis som vi och tänker att vad fan håller han på med? Vad är det som händer i det här gänget? De här, så. Och ja, det kanske är dags att det kanske är er tid nu. Jag tror det. Jag tror verkligen det. Ja. Nej, och man kan ju jämföra det. Jag tog upp Österrike tidigare. Mm. Där anordnar man varje år. De har ju den här stora balen. Ja. Vet du, de har balklänningar och smoking och så vidare och dansar vinervals. Och där är ju då identitärer, FPÖ, konservativa, alltså nationalkonservativa krafter och så vidare som samlas där. Och det här är en superviktig institution i den nationella oppositionen i
i Österrike. Inte bara för nätverksmöjligheterna, utan för att det är en traditionsbärare. Mm. Man förstår vikten av det. Mm. Och om inte ledaren för påstådda nationalister är traditionsbärare, mm, alltså den liksom, man gifter sig inte i kyrkan, man gör ett spektakel, man hånar den äktenskapliga institutionen, ja, då är man på fel plats. Mm. Absolut är man det. Absolut är man det.